husvagnsbil med både stins och en perrong. Allting hade kanske varit både frid och fröjd, men stinsen där i byn, han var ej riktigt nöjd. För när han skulle äta så fick maten se en smak av mögel, fukt och avlopp, ja av gammal cykloak. Och när han skulle diska eller torka av sin spis, så fanns det inget vatten, för i rören var det is. Vårt fina lilla Bäckebron, vi hade nästan börjat tappa tro att det skulle bli en ny station innan vi fick pension i våra Bäckebron. Men nu är ju glädjen helt total, vi har inte fått ny lokal. Den står det mellan tåget och kon, vår fina driftplats Bäckebron. Det är inte själv att sitta i en liten trång barack, där plötsligt av matning får en fruktansvärd attack. Har du då i avloppet en riktig fryselpropp, konsekvenserna av detta är i tågtrafiken stopp. Så det börjar projekteras och från högsta toppnivå lovades att nästa vinter bättre ska ni få. Både hus och vinter kommer visa kvar i våran bås. Man hade glömt att flytta på ett litet lås. Vårt fina lilla Bäckebron, vi hade nästan börjat tappa tro att det skulle bli en ny station innan vi fick pension i vårat Bäckebron. Men nu är ju glädjen helt total, nu har vi äntligen fått ny lokal. Den står där mellan tåget och kon, vår fina driftplats Bäckebron. Men nu så står vi här i Bäckebron i denna stund, kanske delvis därför att vi börjar prata där i grund. För med nyskapande lyhördhet och allmän helhetssyn har det byggts och det har spikats på ett tågexär i byn. Ja, nu har vi fått det, vi vill ha en jättefin station. Hoppas den står pall för ändrad organisation. Så när öst blir väst och nord blir syd och allting byter namn, så stinsen ändå kvar där med sin lunga trygga famn. Vårt fina lilla Bäckebron, vi hade nästan börjat tappa tro att det skulle bli en ny station innan vi fick pension i våra Bäckebron. Men nu är glädjen helt total, nu har vi äntligen fått ny lokal. Den står där mellan tåget och kon, vår fina driftplats Bäckebron. Ja, vårt fina lilla Bäckebron, vi hade nästan börjat tappa tro att det skulle bli en ny station innan vi fick pension i våra Bäckebron. Men nu är ju glädjen helt total, vi har äntligen fått ny lokal. Den står där mellan tåget och kon, vår fina driftplats.